träffa vad du heter. Lena, ha det så bra. Och alla gör det här samtidigt. Varsågod. Och vi vill komma. Nu ska vi presentera. Varsågod och sätt igång på den verbala. Det här var väldigt tydligt vad fröken vill jag ska göra. Det står tre för mig. Låtsas om att ni är hennes skolledare, arbetslagsledare, coach. Du har haft ett kort besök till hennes klassrum. Du kommer att se saker och ting som fungerar bra. Du kommer att se saker och ting som inte fungerar bra. Men det som är intressant är att det är 60 sekunder. Så mycket man ser på 60 sekunder. Det är helt sanslöst. Och du har sagt, räck upp handen och någon ropar ut. Och du svarar på dem som ropar ut. Och du säger, varsågod och sätt igång. Och stirra på vad du vill att du ska göra. Du kommer att få ganska många händer upp i luften i början. Men efter ett tag kommer de igång. Flera kommer igång. Inte alla, men flera kommer igång. Varför? För din kropp markerar allvaret. Din kropp är seriös. Det här menar jag. Om du går ut och säger varsågod och sätt igång. Och omedelbart går ut och hjälper till. Då har du sagt att du behöver inte tänka själv. För räddningen kommer snart.